Martin Hafslund. Ja. Gig om 10 minuter. Det känns bra här inne. Vad här? Hafslund. Ja. Det här är ditt första gig med Bandit Metalizers. Hur känns det? Det är lite jag spännande. Jag måste ha lepsyl, ja. Är det någon som har lepsyl? Vi kan prata om Martins lepsyl en stund. Jag är mitt uppe i en stjärnintervju här. Har du lepsyl? Du säger inte så mycket, Hafslund. Är du så nervös eller känner du att du behöver lite salmiak? Jag känner att jag behöver lite salmiak. Salmiak, ja. Ja, vi skiter i dig, Bollnäs. Det här är ditt sjunde gig på en banditkryssning. Nej, Martin. Har du lepsyl? Känns någon skillnad mot... Jag ser jävla torr om läpparna. Känns någon skillnad mot tidigare gig? Ta lite glitter. Ja, det är en ny annan trummis. Vad kommer det påverka Band Metalizers? Fråga hur vi kommer påverka han. Det är salmiak. Hafslund, ja, hur kommer Band Metalizers påverka dig? Jag är inte på intervju, jag är liksom tunghäfta. Det här är 10 minuter innan gig. Du bör vara redo för en intervju. Ja, tänk så. Det här kommer påverka mig i förut i båten. Jag känner att det kommer att flytta oss ungefär 7 sjömil under den här spelningen. Förut kommer den påverka mig. Förut. Min kamera suger. Är du med då? Ja! Då kommer de här då. Bandit Metalizers! Glenn, where are you? Glenn! En stor applåd för Glenn Gilbert från Heidenbergs! Vi ser om de råkar röra oss imorgon. Thank you for joining us up on stage. You're welcome. What's up, Benny Bone 7? Are you ready to hear some fucking rock? Just try.